fri från Liseberg. När är vi på lördag? Lördag i eftermiddag. Vi har massor med andra människor. Väldigt stämningsfullt, romanskt och vackert. Och se hur det sker här. Hej då! Hej igen! Jag vill bara säga att idag är det den 24 november 2012. Vi är här i Göteborg. Liseberg. Jul. Måste man säga julmarknad? Ser ni vad vackert det är här? Igår åt vi middag med Johanna och Diana. Idag har vi varit på stan och lite av varje. Nu bor vi här på Liseberg. Trevligt. Hej då igen. Hej då igen. Hejsan från Hotell Avalon. Ser ni mig? Nej, det gör ni inte. Men nu ser ni mig. Halloj. Jag känner mig så här. Jag tror jag vill sova här för... Jag var på Lisebergs julmarknad, det var lite utmattande. Det var väldigt mycket folk, men det var mysigt med årets första glögg och spanska våfflor churros. Kanelsocker. Men nu tänker inte jag prata med mer, för nu säger jag hej då, hej då!